Jag har valt industriteknik här på CNG för att det ska kunna ge mig möjligheten att lätt få jobb efter studenten. Och sen har jag även lagt till något som vi kallas dubbelkompetens här på skolan. Och det ger också möjlighet till att plugga vidare sen efter om man har jobbat klart. Och då kan man välja i princip vad man vill. När jag sökte till gymnasiet så hoppade jag från början mellan många olika linjer. Men efter ett tag så insåg jag att industri var det självklara valet. Eftersom att jag gillar att skapa och är inte så mycket för stillasittande. Ja, jag började på KL efter jag tog studenten. När jag hade gått CNC-utbildning på Kurtan så gav det mig möjligheten att börja på plåtavdelningen här på KL. Ja, det bästa med utbildningen på Kurtan var ju att man fick mycket variation och praktikplatserna framför allt. Så att man fick lära sig lite mer om hur det är ute i arbetslivet och känna på hur det verkligen är. I Gränges har haft ett nära samarbete med CNG-gymnasiet under en längre tid. Vi tycker det är jätteviktigt att få träffa elever och framförallt få lära känna dem. Och det gör vi genom att ha praktik. Det kommer studenter hit och gör sin praktik. Och så har vi även sommarjobbare. Jag tycker CNG sticker ut med sitt sätt att just jobba med elever och sammanhållningen. Elever och lärare jobbar väldigt, väldigt bra tillsammans och jag gillar sättet som skolan undervisar oss på.